En lucka också, Grolander ställer sig på tvären. Mackan Gustafsson går upp på en tredje då. Passar på Martin Andersson på en fjärde. Stefan Eriksson då. Ja, nej, halkar efter där. Har ingenting med utsegen att göra, utan det är Martin Gustafsson. Det är William Haraldsson. Jag tycker Marcus Gustafsson närmar sig väldigt, väldigt snabbt där bakom också. Haraldsson flyter ut väldigt till lösgruset där och då tappar han ju väldigt många meter. Har ett spårval som inte var direkt vinnande, William Haraldsson. Marcus Gustafsson åker ut i depån efter en svart flagga. Då är det så att Gustafsson, den ena brodern, har inga möjligheter det här. Men det är fortfarande Martin då som har vunnit D-finalen. D-finalen och är faktiskt nu på väg att vinna B-finalen också. Kommer då som en smacka på ytterkanten där och drar sig förbi. Haraldsson har definitivt inte gett upp detta på någonting vis. Han närmar sig väldigt, väldigt där bakom. Undrar om det börjar bli lite grönt för Martin Gustafsson. För nu är Haraldsson uppe som en fläskläpp på Gustafssons bagage igen. Kommer ner för backen då. Målflaggan har inte riktigt räkning. Det är Martin Gustafsson. Nej, det är ett varv kvar att köra. Ett varv kvar att köra. Martin Gustafsson håller detta i ett varv. Annars är William Haraldsson där som en igel. Ut på sista varvet då. Det är så han lyfter upp rumpan till William Haraldsson där. Håller vänsterbromsen hela vägen runt om. Upp i velodromen då. William Haraldsson, kan du hitta någon lucka när du kommer ner nu? När det är Martin Gustafsson kommer ner på backen då. Sedan är det här Haraldsson som ligger i mittmärket där bakom på bagagen. Fortfarande Gustafsson. Titta, där kommer attacken utav William Haraldsson. Lägger sig på ytterkanten då, men det är fortfarande Martin Gustafsson. Båda två går rakt fram. Nu har kommit med Martin Andersson. Båda två ut i spinaten. Martin Andersson kommer på innerkanten utav William Haraldsson. Det är Martin Andersson som drar längsta strået i B-finalen. Martin Andersson är det som tar William Haraldsson på centimetern. Han gör en våldsam attack på sista och Martin Gustafsson, det räckte inte helt.